Hej allihopa, det här är en ny vlogg. Idag är det tisdag och inte måndag. Men skolan, eller vad man ska kalla, firade mig och Marcus. Fast Marcus fyllde år för 3 månader sedan. Ja. Jag fyllde år igår. Och så... då fick jag en chokladboll som har smält. Och en fikabiljett. Fick vi båda. Och nu till det spännande. Man fick ju ett ljus i sina chokladbollar, så... Vänta. Tilda fick den briljanta idén att vi skulle smaka på ljuset. Ja, så. Eftersom det kanske smakar någonting eftersom det är rosa. Vad smakar det? Smakar ingenting. Jättevidrigt. Det är som den där som jag åt i förra vloggen. Jag tror inte det är giftigt, varför jag tog ganska mycket. Jag tog också väldigt mycket, kolla. Ja. Nej, för nu svalde jag hälften. Den är typ såhär pulvrig. Ja, men jag svalde hälften. Lolo hittar inte sin sista enkrona. Jag har bara 9. Han har ändå ingen som kan. Nu är jag på väg till tågstationen för jag fick sitta tidigare eftersom jag ska göra dip dive. Så, ja. Nu är jag inne på toan på Maxi för vi ska köpa kulglass och sånt. Men kolla vad snyggt det blev. Jag kommer lägga in en fin bild som jag tar hemma sen. Nu. Ja, i alla fall, jag blev jättenöjd. Ja, jag... om man säger så.